حد زردم بیلن یا سودر آده اونورسیتت دیستر در ایران این امام این امام ساعت یاست که آلا سم آلا کیوینو برا لونگ سلویا یا وین لین تد برفور یا پروتستر آده افتر این وکا پاترولن کمیانو گریپاده میو دومده مید تره اور فنگلس افتر توار دوم ساید ویسکا پراتا میده یو و دوم بوریار سلو میو دوم بار تره من دوم دوم پروتید من بین De våldtäkt ursäkta mig. De fem gånger de våldtäkte mig efter två dagar De hämtade mig till sjukhuset i fängelse. Efter 15 dagar jag såg larv i såret. Så när du kom ut fängelset, hur såg du på islam? Islam är äckligare sak som jag såg det i mitt liv. Islam betyder misslyckat, betyder våldtag, betyder att kvinnor är inte människa, kvinnor är halv. Islam betyder det. Islam betyder förtryck. Jag såg det islam så.